Fantastiskt. Vi har alltså ett IG som tar upp en gyro först här. Det är ju, som vi har sagt förut, ingenting nytt på den västfronten. Nej, det som är lite intressant här är att IG faktiskt förspannar Wispen. Det var inte igår man såg det. Nej, verkligen inte. Jag vet inte riktigt, alltså... Att man är rädd för Wispen mot... Ja, för sig, Navi är ju... De kan väl spela Wisp, det är inte det jag säger. Men just mot dem, ja. Alltså, nu har inte jag sett just hur Navi har spelat sina senaste games. Det är mycket möjligt att de har haft jättemycket framgång med just Wisp-taktiken. Det var någonting som jag pratade om lite i wildcard-matchen, att det känns som att det är så mycket picks och bans som måste in just nu. Att de här lite pocket stratsen med just Wisp i kombination med Tiny och andra heroes och till exempel Drow, Wizard-strattarna, de slinker lättare förbi. Och sen är frågan om de står upp mot de här andra picksen som kommer mer och mer nu, som till exempel Queen of Pain och Naga Siren. Queen of Pain och Naga Siren är två jättebra exempel på... Alltså Nagan har vi inte sett så mycket. Den har vi sett väldigt mycket i bannen däremot. Jag vet att någon match har Nagan varit med, och det kanske var det som skapade ångesten. Men är det här en Dendi-Naga? Alltså jag vet att Dendi somnar och spelar Naga alltså. Och Mats säger det bakom här att det borde vara Soneiko. Vi är alldeles strax. Ja. Har du inte fått in Mumble än? Jag vet inte om det blev rätt. Ja. Nu försvann du, Ray. Jag är här, hör du mig inte? Jaha. Jag hörde bara nu vi alldeles strax och sen så dog allting. Ja, jag tyckte... I alla fall, ja, Nagan är extremt stark faktiskt. Det har kommit nu ganska så plötsligt. Inte alls lika poppis som innan, men har kommit lite nu i TI. Blivit en del av de här riktigt giftiga pixen. Och ja, vad är det som gör Nagan så bra då? Jo, att den kan spelas både som core och som support. Att en snäring går igenom spell immunity. Att den har en riptide som är extremt stark. Och kan göra väldigt, väldigt mycket. Ja, helt enkelt en väldigt bra allround pick. Även stark i tri-lanes. Absolut. Nej, alltså Nagan har ju förmågan också att det här split pushen som man pratar om i late game, men inte bara det, kladda till det väldigt mycket för supporten om man spelar en som support också. De här illusionsen är jobbiga, och sen ska vi ju inte ens börja prata om möjligheten att köpa en scepter och faktiskt hila upp hela sitt lag under tiden som man slipar. Ja, men absolut. Och den är extremt stark också med Octarine Core. Och vi såg nästan en vändning häromdagen när Soneikos support Naga fick gå carry och försöka bära Navi fram till vinsten. Men det räckte tyvärr inte riktigt fram. En Bounty Hunter här då från IG. Det har också blivit en väldigt stark pick. Ja, Bounty Hunter. Jag älskar och hatar den här hjälten. På något sätt. Jag vet inte. Jag tycker att den är väldigt jobbig. Holus.org, ja. Jag förstår storheten med den. Men ibland kan jag tycka så här, fan, borde det inte straffa sig mer? Men de här pengarna extra och den här kontrollen du får med track, det är värt det liksom. Det är det som är grejen. Det är värt det. Trots att det bara är en liten mus som springer runt och beter sig konstigt liksom. Ja, jag håller faktiskt med att jag har varit lite irriterad nästan över hur mycket den har betalat av sig. Jag tycker egentligen att Bounty Hunter är ganska lätt att... Alltså, nu pratar vi liksom så här, ja okej, vi spelar mot en Bounty Hunter, vi pickar det här och det här och det här, så kommer inte Bounty kunna göra någonting. Men man vill inte riktigt picka så när man spelar mot en Bounty Hunter, och det är det jag har blivit lite förbannad på. Att jag tycker att när Bounty Hunter har gjort bra ifrån sig, så har det ofta berott mer på att laget som har spelat mot Bounty Hunter har slarvat, än att just Bounty Hunter har varit helt fenomenal. Ja, men det är exakt så jag känner också. Nu ska vi se om vi har med oss Mats här, om vi kan få kontroll. Hör du Mats nu? Hello. Bra. Då ska det här fungera nu helt enkelt. Gött. Du är lite, vad säger man, lite... Det är lite så mufflat ljud. På mig eller på Mats? På Mats. Ja, hur menar du med mufflat? Nej, jag tror att han hade munnen väldigt nära. Nej, men bara. Det kan vara att jag är... Ja, nu är det bättre. Men nu är det bättre, det är lugnt. Då kör vi.
Då kör vi. Då är vi alltså tre stycken här. Det är jag, det är Mats, det är Annika. Och den enda som fattas är väl Tommy och Pippi för vi ska få ett helt lag. Men vi kommer att fortsätta här ändå utan dessa. Razor, bannad. Och vi har också Spirit Baker, bannad. Undying, Lina också. Nature som inser det. Vad vill de ha för pick här, tror du, Mats? Ja, någon, alltså... De spelade ju det här igår väldigt, väldigt framgångsrikt mot Fnatic. Men hallå? Inte med en Centaur Warrunner. Och det är ju Fnatic Centaur. Eller vänta, det kan vara Havost också, fast jag tror inte det. Men man körde alltså Soneiko Naga och Dendi slutade på, ja vad var det, 20.015 slutade han på sin Queen of Pain. Ditt ljud kommer inte in. Hörde du inte Mats där har den? Nej, jag har typ första två orden och sen så försvinner det bort. Har du kört igenom konfigurationen? Ja, men han behöver inte göra det för han går genom min, så det är väl jag som ska helt enkelt se till att ha... Kan man ha öppet hela tiden, eller? Hallå. Säg någonting igen. Ja. Jag pratar på... Jaha. Nu då, Mats. Prova nu. Japp, jag pratar på och det är kul med att vara här på internet. Prata samtidigt. Ja, vi kan prata samtidigt om du ja, vill också. Ja, om vi pratar samtidigt då, Kim. Prata hur, i mun på varandra. Om vi pratar i mun på just varandra, precis nu. Vad händer då? Okej, nu verkar det som att det funkar. Bra, då kör vi på. Centauren har pickat i alla fall Disruptor på andra sidan. Sen har vi en Bloodseeker. Så att det blir en Bloodseeker igen. Alltså, jag vet inte. Vad tycker du, Annika, om Bloodseeker? Jag tycker den är sjukt stark. Jag hörde på din suck i samband med att du sa Bloodseeker att du tycker att den är lite överskattad kanske för tillfället, men jag tycker att den är extremt stark. Jag tycker att den passar väldigt bra in i metat. Det är en hero som kan fightas väldigt tidigt, som har en så låg cooldown på sin ulti så att det är helt sjukt. Väldigt, väldigt svår att möta och väldigt, väldigt svår att möta när man befinner sig i ett underläge, och det är lite det jag tycker gör Bloodseeker så stark. Alltså när man väl har ett överläge, när man liksom måste springa från Bloodseeker, det är då den blir extremt jobbig och svår att handskas med. Ja, jag håller helt och hållet med dig faktiskt där, Annika. Men jag tycker, jag måste säga att jag tycker att Navi har lyckats riktigt bra med de här pixen och att man har fått bort Undying som var ett stort problem igår. Det var, alltså man använde ju Nagan till stor del, alltså på Soneiko som en counter mot just... Undyings Tombstone. Tombstonen kommer upp, okej, vi slår på slipen, tar hand om Tombstonen och sen kör man på bara. Ja, den är väldigt stark mot Undying. Jag skulle gärna vilja se att man plockar upp typ en Enigma här. Det är kanske lite för greedy, inte en Enigma, jag tar tillbaka det där. Någonting alltså som man kan komba mer med slipen. Alltså nu har man Bloodseeker, Bloodwriten är helt fenomenal på och, ja. Och kombineras ihop med slipen. Men någonting mer, alltså en support som har en stor ulti. Alltså Crystal Maiden. Varför inte köra någonting sånt? Det skulle funka fint också, tycker jag. Jag skulle gärna också se kanske en... Okej, nu är det här lite önsketänk, för jag tror inte att de kommer plocka upp det, för de behöver stans. De behöver typ en Earthshaker eller en Crystal Maiden, precis som du säger. Men jag hade gärna sett en Venomancer. Jag tycker Venomancer får för lite kärlek nu för tiden. Venomancer, tack, inte någon säger Venomancer. Jag älskar Venomancer. Varför har vi inte med Venomancer? Varför, vad hände med Ape liksom? Ja, jag fick rätt där i alla fall, så att jag är nöjd. Ja, Mats fick rätt. Då är det ska vi sitta en hel kväll och så kan sitta så här. Jag måste stänga av det här, folk går ju in i den här kanalen och jag blir så... Hur får jag bort de ljuden? Ja, det är bara för dig, jag hör inte det. Nej, jag är så förbannad på Cicata nu så att... Ja, Cicata är här och säger att det är bara din mix som sänder, Matt Kim. Men det är ju inte, det är min mixer som sänder, så att säga. Mitt externa ljudkort sänder allting. Förhoppningsvis så funkar det med micken nu och vi får hålla oss nöjda med det. Vi får se. Jag tycker det låter bra i alla fall. Jag tycker du låter bra, Annika. Ja, bra. Jag tycker den låter bra, men jag ska inte spela just nu. Oj, där kommer en Broodmother. Och då ska vi se, hur bra är den picken i det här sammanhanget? Den är helt okej. Okay. Centauren klarar sig, Maiden kan stoppa lite. Bloodseeker är en bra counter. Ah, det är inte en världsklass Broodmother pick, det är det inte. Men det är en Broodmother är alltid Broodmother. Alltså jag tror att mycket hänger på hur bra Bounty blir här. För att
Jag tänker lite på fighter i midgame och fight som man gärna vill ha med så många som möjligt inblandade för att kunna just få ut det här trackgoldet. Kan man som Navi försöka ta de fighterna bort från Broodmother's lanes? Tror att man har tjänat väldigt mycket på det. Mm, det tror jag också. Det var extremt konstiga ljud där ett tag. Ja, jag provar att amplifiera hans mic. Det är något sätt han är låg, men det tror jag inte. Det här kommer vi att lösa. Vi kommer att lösa det här, tror jag. Ja. Okej, okay. Artstyles Crystal Maiden har våst på bladstycket. Det här ska bli jävligt kul att se. Och mina damer och herrar, det är dags för TI2-finalen en gång till egentligen, va? Det är Navi mot IG. Och jag ska låta mina fantastiska co-casters ta och presentera lagen. Mats, varsågod, berätta om ryssarna. Jajamän, ryssarna Natus Vincere, de ställer upp med Artstyle på Crystal Maiden. Bloodseeker kommer att spelas av Havost. Queen of Pain plockas upp av Dendiboss. Naga Siren kommer att spelas av min favoritsupport i helaste världen, Soneiko. Och sist så har vi den lille mannen Fannik som kommer att spela den stora hästen som faktiskt är 50% människa, Centaur Warrunner. Jajamensan, och i IG har vi alltså Burning, legendaren på Gyrocopter, Xuan på Bounty Hunten. Vi har Faith på Disruptor, ingen mindre än Ferrari på Storm Spirit, och sist men inte minst Sai eller Luo som han också har nickat på Broodmother i offlinen. Ja, det här ska bli väldigt intressant att se hur det här kommer att lösa sig för de här två lagen. Det är ju mycket historia bakom dem, inte med alla spelare kanske, men med många av spelarna, och namnen ringer ju väldigt trevligt i Dota-sammanhang. Så är det ju definitivt. Johan, han är här i alla fall ute i skogen och försöker ställa till det igen. Och i topplanen kommer Ferrari att få en runa, och i botlanen kommer Dendi att få en runa. Det är så spännande, så det är helt otroligt med de här runorna. Ja, intressant också att de har satt Havost här mot Broodmother. Jag tror att den här lanen kommer gå helt okej för Havost tidigt. Mm. Jag tror också det. Jag vet inte hur mycket man måste jobba upp sig i Bloodright och när man möter spindlarna. Vad säger du, Mats? Behöver man tänka på man det? Brukar lägga en value point i det. Man ser till att maxa thirsten framför allt, så att man blir den här racerbilen direkt. Och sen vill man gärna ha i alla fall två pinnar i sin Blood Rage. Och jag vet faktiskt inte ens om den heter det. Jag tror Kul heter det. Jag har inte Dota håller på att uppdatera för mig. Så jag pratar egentligen i blindo. Men så är det i alla fall. Eller brukar det vara. Man brukar dock lägga in en liten value point som sagt i Bloodright. Ja, man kanske kan vara värt, tänker jag, när man möter spindeln. Oavsett i alla fall så såg vi tre stycken roteringar i mitten där, så att Ferrari skulle få lite lättare start. Och han fick väl några creep kills mer i alla fall till en början. Här ger jag dock fördel Queen of Pain. Jag vet inte, har en, det har vi pratat om många gånger den här lanen, men visst är väl Queen of Pain bättre här? Jag tycker Queen of Pain är stark i lane, och jag tycker att den är stark mot Storm Spirit. Båda har en väldigt hög base damage. Sen så är det klart att Harassen är väldigt jobbig från Storm. Men jag tycker Shadow Strike också kan göra det lite lättare. Och som sagt, vad det jobbiga för Dendi här, det är att hela tiden ha Bounty efter sig. Och apropå Bounty, vad håller Sean på med? Vad håller Sean på med? Vart är han någonstans? Jag hittar han inte ens en gång när du säger det. Han jagar Archer. Jag skulle faktiskt vilja se att Artsteiner är lagom till 2 minuters runan, eller efter 2 minuters runan, rör sig in i mitten och sätter ut en sentry ward åt den i mitten. Eller han har kanske en. Ja, det är hans. Han har en i mitten. Han får vara beredd, för det brukar vara så att 2 minuters runan plockas av Bounty Hunter, han rör sig in i mitt. Det är super vanligt. Nej, en haste också. Han är på väg in i mitten nu. Ja, och han kommer att sätta, har han en sentry på sig? Nej. Inte? Ja, fit av Dendi. Jo, han har visst en sentry på sig, han har sagt ut den bara. Ja, det är alltså varenda bounty hunter gör det där. De plockar upp 2 minuters runan, eller försöker göra det i alla fall, rör sig in i mitten, tar ut mot sådana sentry och tvingar dit en supportspelare i form av Artstyle nu då, och sätta ut en ny. Ja. Vi pratar lite om synergier då, medan vi ser att Luo och Havost slåss här på botten. Men Havost får ju förstås lite mer lastigt så här, men det ska man komma ihåg att spindlarna, de kan ibland vara lite missvisande. Men vad tycker ni om att ha centauren kopplad till en naga så här? Kan det verkligen funka? Bäddar det inte för massa failstomps? Nu får Sightseer upp, han kommer bli uppäten av spindlarna, men inte.
De har varit jätteduktiga på det i Navi, framförallt alltså Dendi och Soneiko. Det kommer att funka jättebra med Screamen och Sleepen och Bloodrite. Det är en jättestark kombo. Alltså Bloodrite är maxad. Hur länge är man silensad? Är det 5 sekunder, va? Ja, det är lång tid i alla fall. Det är 6 sekunder. 6 sekunder, ja. Det är en superstark kombi. Eller kombi. Det är faktiskt en superstark kombi. Ja, det är den faktiskt bästa sedanen. Vad får jag säga, det är en kombi, ingen sedan. Oj, där missar jag faktiskt en kill på Nagasiren i topplanen. Det är Nagan som dör först till Disruptor. Burning är tom på manan, så att han har väl bränt av en hel del utav sina Rocket Barrage också. Svårt att spela Naga i det här gamet med en Centauri i lanen, känner jag. Ja, Soneiko har haft lite svårt att placera sig. Jag har också varit runt Dendi lite i mitt, men jag tror att Dendi sa att det är helt okej okay så länge jag får mer levels här än vad Ferrari får. Archstyle dör i botten innan den här spindeln har börjat få plats nu. Ja, jag vet inte. Är det inte bättre att lägga allt på spindeln botten än att Nagan ska vara topp och bara kladda? Det är min känsla. Nej, jag håller inte riktigt med. Alltså, jag tror att de kan vara ganska lugna i Navi. Jag tror att det viktigaste just nu, det är att Dendi får de levelsen han får. Han kan få upp level 8 så han får sin maxade Scream och ulti, börja roma runt. Gärna också få upp en episk roll på Fannix så han kan vara med, och då kan man göra döda vem som helst spelar kartan. Mm. Men alltså Dendi får smaka så jävla mycket i mitten. Har ni sett hur lastigheten ser ut? 25 mot 15 på en Queen of Pain som dessutom har gått på nullen först. Ja, jag vet inte hur det här ens har gått till. Nej, inte jag heller. Jag tror mycket har med Bounty Hunter att göra. Att Bounty Hunter har funnits där och roamat. Och sen D-Warden också har gjort Dendi rädd. Och han har inte riktigt vågat gå fram som han annars hade gjort för att ta creep kills. Nej, det kan vara så enkelt. Han får ju level 6 lite för det här. För Brodman är döda nu. Bloodseeken i bottenlanen också. Och det här blir inte bra. Luo får jättemycket uten i botten. Nu missar en killen sorg. Jag trodde faktiskt inte ens kunde få det på honom. Samtidigt har Burning hittat tag på Archer här mellan allt, höll jag på att säga. Och Burning får en kill. Det är 4-0 till IG. Inte en optimal start för Team Navi. Det största här är nästan att Crystal Maiden har inte kunnat ställa sig och pulla camps för att hon har varit så rädd att bli nerhuggen av spindeln. Och Soneiko har inte heller fått någon farm egentligen uppe i topplanen, utan bara gått ner och kanske fått någon enstaka runa. Det har frestat på väldigt mycket för supporten i Navi. Mm, definitivt. Och Burning fortsätter att farma gött i sin topplane. Dock inte så gött som vi var nu. Det är Hästjäken som har format allra mest. Han har 41 last hits på Fannik. Nu har de bytt ut han också och ställa sig mot Spinnerbot. Han har en pinne i return. Jag vet inte hur bra han kan stå här, men han kan stå här i alla fall, det vet jag. Mm, det kan han. Jag tror bara att det var en tidsfråga. Alltså, Bloodseeken kunde stå där ett tag, men inte längre. Nu har han i alla fall level 6, han har sitt Rupture. Han kan gå med och försöka få en kill på Ferrari. Skulle inte alls vara helt fel, tycker jag. Men jag tycker det är viktigt att han börjar röra på sig nu. Absolut. Kommentar från chatten, jag kanske ska låta någon annan köra kameran. Absolut, om du finansierar en OBS så ska jag göra det utan problem. När jag castar för TV6 eller för andra så brukar det vara en dedikerad observer, men det finns inte riktigt ekonomi för det är en sån liten stream som jag har här. Så att det kan bli lite mycket man har koll på, men oftast brukar jag vara on point och inte missa så mycket kills. Däremot så har Louis varit förvånande på här. Jag trodde han skulle vara mer försiktig, men vi fick se att han spelar upp käftet i botlane. Men det tycker jag han kan göra. Han ska utnyttja det här övertaget han har, precis som han har gjort. Däremot så såg vi en likadan tendens igår mellan Navi och Fnatic, att man förlorar early game väldigt, väldigt hårt. Dock så gick det bra för Dendi genom hela det gamet, och det är det som oroar mig lite grann, att det inte egentligen går bra för någon förutom Fnatic nu. Men kan han bara få upp en tidig blink, alltså någorlunda runt, du vet, 11 minuter där, då skulle jag säga att Navi har goda chanser i det här gamet. Ja, det tror jag också. Archer, nu kommer en hästultimate. Vad ska den användas till egentligen? Jag ser inte, de är på väg in här i botten, men de kommer inte att hitta någon
tyvärr. Hövost kommer däremot att bli tillbaka, skickar in i famnen på Burning som har en rocket bra som gör mycket skada. Hövost lägger dock ultimaten på Burning, samtidigt bort den här fighten, så dör Centauren till Stormen och Bounty Hunter, och där dör även Nagan och hästen dör också. Och wow, vad mycket bättre IG rör sig än Navi just nu. Ja, verkligen imponerande. Deras rotationer, de är ju där allihopa väl? Ja, ja, utom Bountyna på topp. Som försöker. Och det ser inte ut som att det finns någon synergi med Dendy heller där, som inte kommer in av någon anledning. Kanske för att de dog för fort, men tornet kommer att falla. Så Dendy hade kunnat gjort mycket nytta där, tror jag. Jag tror faktiskt det. Ja, alltså den där hästultim var katastrofal. Jag vet inte riktigt. Jättekonstigt sätt att försöka få tag på spinnen på som befann sig långt därifrån. Mm-hmm. Absolut, ja. Och fint spelat igen. Jag gillar verkligen hur de här kinesiska lagen gör en poäng av att gå näst. Alltså, om inte fem manna så åtminstone fyra manna är väldigt, väldigt tidigt. Ofta innan 10 minuter. Bara för att få det här gemensamma guldet och XP'n till alla. Ja, och sen de är väldigt bra på att använda gyrocopter. Vi har pratat om det här förut också, men jag säger det en gång till. Jätteduktiga på att få in gyrocoptern i fighterna. Och då får han kills. Och han behöver aldrig vara orolig för att bli gankad, för det är han som gankar. Vad händer här nu, Ferrari? Jag trodde kanske att han hittat något, men det har han då inte gjort. Varför lägger han inte ut Ravage? Jag fattar inte. Okej, okay, det är en... Nej, jag förstår verkligen. Vadå? Eller Ravage säger jag. Jag menar Rupture. Han hade kunnat lägga Rupture på Stormen där. Han vågar inte. Nej. Problemet med Stormen är att han kan hoppa ur Rupture dock. Det tar ingen skada när han hoppar. Queen of Pain däremot, när hon blinkar, tar hon full skada. Det är lite konstigt det där, men... Så är det. Och här kommer IG för mitttornet. Och de kommer få det helt okontestat. Jag tror ändå man hade kunnat sätta press på honom med en Rupture. Ja, ja, absolut. Det menar jag inte någonting om. Det håller jag med dig om. Men jag antar att det var därför han tvekade. Men det är ju han fritt spelrum om man inte får den på sig. Nu ska vi se. Dendy får i alla fall på sig den här som gör extra skada. Men det gör extra skada på han också. Kan han ta sig ut? Nej, det kan han inte. Hövås kommer också. Du, IG är där på plats direkt. Vad heter den? Blood Rage. Ja. De får dö på gyrocoptern i alla fall och kommer in på bordet med en kill, men that's about it. Vad är det som händer, Mats? Ja, jag tror att man kanske börjar bli lite stressad och känner att man måste jaga kill. Det är ju givetvis en jättebra kill man får på gyrocoptern där, men jag tycker väl att det känns lite stressigt, som att man har tappat kontrollen helt, och man försöker få tillbaka kontroll genom att skapa kaos hos motståndarna, men IG är alldeles för med på att kontrollera vad som händer. Ja, och de blir ju inte stressade heller. Nej. Nu ser jag en hästult igen. Nu jagar man i topplanen. Det är Faith i alla fall. Archetype, ska han hinna in? Ja, det gör han faktiskt. Kommer väl inte att bli en kill, för Faith vänder sig om med ultimaten, och det är helt plötsligt Archetype som är i skiten! Återigen stress. Spelat. Ja, fint spelat definitivt av Faith, men vilken stress det är. Och det finns ingen Bloodseeker i närheten, även om man har Vision. Men i och med så som det ser ut nu, så jag vet inte hur bra farmar man egentligen i IG. Jag tycker jag har sett en tendens i såna här games att man inte farmar så mycket ändå. Alltså när det blir så här, det blir för mycket rörelse, så att man faktiskt, det blir lite dubbeläggat. Man vinner experience men inte jättemycket farm. Alltså, du får så pass mycket mer betalt av att ha såna här skirmishes tidigt nu, för du får inte lika mycket av creep kills. Så att farming är lite mer nerfat, ganks tidigt med hela laget mer buffat, så att med en bounty hunter också, med track, så blir det helt klart värt det. Ja, men tracksen absolut, men de har inte riktigt kickat in än. Har de fått en enda trackkillen? Det har de väl inte? Nej, men det är väl det som börjar på dra igång nu. Där kan det bli en vås som dör av en tracker också. Ultimaten ligger på Chuan, men sen då? Nu är de utspelade utan dess like. Chuan, ja, han kommer i alla fall, och du här. Det får de vara nöjda med. Men Dendy, han har blinkat in. Han kommer också. Du är Archstar, får fly därifrån. Men kommer han ens att komma undan? Ferrari hittar smällen, och där kommer också Glimsen tillbaka. Och Louis, han slår ihjäl Archstar. Fast det är Stormspirit som får båda killen. 3 kills menar jag. Aj, aj, aj. 13-2. Det här ser ju värre ut än förra gamet, hörni.
Framförallt så tycker jag Soneiko har varit helt osynlig. Visst, hans Riptide har liksom städat upp en hel del Spiderlings, men han har ju verkligen inte synts till alls på supportfronten. Nej, jag är inte jätte så fan av hans bild här heller, att gå två i nätet ska jag säga. Jag tycker att det räcker med ett i nätet bara för att ha en sån här effekten och sen fortsätta med Riptide så att han kan till... Alltså, nätet gör ju inget som vi vet. Alltså, det stunnar, men du måste ha någon skada också. Roligt att Chuan åker på den stunden från hästen. Och nu har han blivit trackad. Här kommer spindeln. Det här kommer inte att sluta bra. Och Fannik, ja, det ser ut som att han faktiskt är helt säker på detta han också. Jag vet inte ens om han ska ändra ultimaten. Springer rätt norrut. Men han är död till Fannik. Till Fannik, till Ferrari ändå. Herregud, varför drar han ens ultin där egentligen? Han borde veta att han är röd. Jag fattar inte vad fan han håller på med. Jättekonstigt spelat. Först, i första läget hade han kunnat TP ut efter att Bounty Hunter hade använt sin shuriken. Mm. Väljer att inte göra det, väljer att ta sig till Secret Shop, och då tror jag att han typ ska sälja av alla sina items för han var jättenära blinken. Gör inte det heller. Det slutar med att han ultar och springer in i skogen istället. Nej, jag fattar inte. Så kyligt burning. Han gör en cooldown topp och sen springer han därifrån, för han vet att om de skulle dyka kan han inte ta fighten. Stoppar Dendris push om inte annat tillfället. Archlet drar iväg creepsen också. Så de kommer få ett torn här. Men med det sagt så står Louis och Faith och tar Roshan. Mats, det här är över eller? Nej, det skulle jag absolut inte säga. Det ser inte bra ut, men man kan absolut komma tillbaka i det här. Och mycket av det... säger jag nog dock kommer att bero på om man kan få ID att göra misstag, men just nu ser de ju väldigt, väldigt stabila ut. Men alltså, kan Dendy få upp ett item, kan Avost få upp sin Midas och börja farma lite mer, och framförallt den här blinken som kommer att komma upp nu på, eller ja, nyss har kommit upp ska jag väl säga, på hästen, så ja, absolut, man får någon pick-off, skapa utrymme åt Avost eller åt Dendy, så är det bra. Sen, alltså, kan man hålla ut på det här gamet så har man en Naga som kommer att kunna farma ihop. Hon har köpt sina energy, eller sin, vad heter det, Arcane Boots nu. Och ja, kan absolut, om man lyckas hålla ut på det här, kanske dra på sig en Radiance på kring ja, 30 minuter eller så i alla fall. Kanske. Havos köper Midas också. På den här jävla Bloodseeker. Jag är så trött på den här Midasen på Bloodseeker. Det känns som att den här hjälten... jag vet inte. Det är i och för sig en Midas upplockad precis nu också på Broodmaldren som verkligen känns extremt fet. Det blev en riktigt bra pick av den där spinnen. I alla fall då, om vi ska se vad som är positivt, så är det att Fannik har en blink, Broodmother står i skogen med tillräckligt mycket wards, med tillräckligt mycket vision, kanske man kan hitta någonting här. Han hittar Spiderlings bara. Level 9, han har ju maxade nuke snart också. Jag ska försöka höja haren lite grann, så då kommer jag att försvinna en stund här. Om jag höjer henne via den där. Säg någonting, haren. Hallå, hallå. Ja, nu ska jag se om det där blir bättre. Ja, smoke från Navi, det står 13, det står 14, 2, XP-grafen säger 5000, guldgrafen 7500. Så jävla illa är det faktiskt inte, men Archstyle har inte ens level 6. Det är mycket som är jobbigt just nu, och Stormen, han har fått upp sin Bloodstone. Ska man börja döda Stormen så är det här ett bra läge, absolut. Men hur ska detta gå till? Nu ser Louis den det också. Det blev lite taskig timing på det där. Hade man hittat Lou där tidigare så hade man ju kunnat fått den killen i alla fall. Men det är farligt att slåss här nära torn, ska vi komma ihåg. Ja, det är ju det. Det är nästan så att jag är inne på att man ska ta det här lugnt istället. Känna sig besegrad i game och sluta fightas. För att just nu så ser det svårt ut. Och Queen of Pain kommer att rusha en BKB i den här bilden. Har jag sällan sett vinna. Alltså. Men det är den bilden vi ser just nu. Ja, för allt så måste man ju sluta blöda iväg i track kills, för då kommer det gå väldigt, väldigt snabbt i fel riktning. Ja, definitivt. Ja, det får passa sig. Ja, det är otroligt svårt för dem att göra vettiga trades i Navis sida nu, eller från Navits sida. Alltså, jag menar, skulle man få en 2-1 fight, men den som dör är en track kill, så är det i princip... Ja, i och för sig, nu är det väl säkert flera i... Hur ser det ut i kills? Om man kollar det lite snabbt.
Alltså hur många kills har respektive spelare i... Ja, vi ska kolla strax. Först ska vi se att Chuan faktiskt springer bort sig och dör här. Det är 5 kills på Ferrari, det är 3 på Louis, det är 3 på Faith, ja, 2 precis, på Burning. Om man skulle kunna få ihjäl Ferrari till exempel, det är en bra spree han är inne på. Det är mycket pengar. Mm-hmm, absolut. Så det, ja, det finns lite hopp hos Navi fortfarande tycker jag. Alltså det som... Det är lite intressant det är fortfarande att Burning inte farmar så bra som Burning brukar farma i det här gamet. Det är väl en positiv sak om vi ska titta på någonting. Och jag måste ha gått Midas liksom, så att han har den möjligheten, men Spindeln har gjort det samma sätt. Ja, vi får se. Jag tror inte de kommer vinna det här gamet just nu i alla fall. Nu hoppar Ferrari rätt in och den det är osynlig. Men kommer inte hjälpa sin teammate Vost med någonting utan kommer låta honom dö. Kanske var det lika bra också. Hästultin kom där. Är de inte ens i samma rum, eller? Ja, man kan ju fråga sig. Jag tyckte att när vi såg igår i min kanal så kollade vi på Navi och det såg ut som att Fnatic hade riktigt bra dagsform. Och då brukar det gå bra för Navi om Fnatic går riktigt bra. Mm, absolut. Men han verkar inte alls ha samma dagsform idag. Sen är det väl såklart inte samma motstånd. Nej, och Iger de kanske hittar igen sig lite grann. De hade inte en så superbra dag igår de heller, va, om jag inte minns fel. Vi kastade några games där. Oops, Ferrari får ta på Soneiko i mitten, Artstyle. Lyser av, nu kommer i alla fall en sleep där. Men någon follow-up på det här har jag svårt att tro. Och Dendy får glimpsen tillbaka upp till topplanen. Så nu är det definitivt ingen follow-up aktuell. Och Ferrari, han kommer att dö här. Vost Silence, den kommer inte sitta på honom. Ferrari fortsätter att fightas här under. Han har dessutom en äge som det skulle vara så att han inte klarar sig. Han har 11 stycken Bloodstone Charges just nu. Och ja, det är väl inte så tråkigt alls faktiskt. Ett gem. Vems gem var det där? Det måste ha varit Sonekos gem. Ska vi se här. Hvost dödar faktiskt, eller Dendy dödar faktiskt Bountyn och Hvost lyckas få med sig Face där. Så att det var väl 2 bra kills i alla fall, men det kostar BKB-användning också och ultimaten från Dendy. 5-18. Ja, de blir väldigt krossade nu faktiskt i Navi. Något annat går inte att säga. Ferrari spelar ju riktigt, riktigt starkt på sin Storm Spirit också. Och med en Aegis, ja, man kan ju göra lite vad man vill. Absolut. Timingen där mellan Nagan, Sleep och Silence från Hvost fanns inte heller. En jag liten tror sak. Att Hvost var för långt bort när Sleepen låg. Sleepen blev ju, det var ju inte en planerad Sleep så att säga. Det var ju en defensiv Sleep för att inte dö. Ja. Absolut. Chuan och sin mecka också på Bounty Hunter. Det är väldigt bra form att han kommer ha sådana här greeds stövlar blåa när som helst. I toppen är Ferrari nu utan Aegis. Fnatic, Artstyle och Dendy kommer. Nu måste den här ganken sitta. Om den inte sitter så har de slarvat bort väldigt mycket tid. Och Ferrari, han läser det här. Eller han, jag ska inte säga att han läser det. Det är timingen som är fel. Timingen är en sekund off. Ja, jag tror dock att det är lite av en läsning eftersom man beter sig som man gör. Men det är fint spelat i alla fall av AG. Och vill återigen se lite mer av Sonic. Jag tycker han tar för stora risker just nu med sin Naga. Är ute väldigt, väldigt mycket på egen hand. Han har inte ens sin sleep tillbaka. Han har dessutom ett gem som är väldigt, väldigt dyrbart för Navi just nu. Finns inte med sitt team i många av de här fighterna. Och när han väl kommer in så blir det lite fel timat som vi pratade om innan. Och kladdiga fighter i onödan. Viktigt att han på något sätt hittar sin roll tillsammans med laget och inte bara som en duktig solospelare. Absolut. Men samtidigt så måste han ju ut och ta bort lite wards och hoppas på att någonting händer. Han jobbar med sina illusions i alla fall som är level 2 nu. Den har fått sin BKB. Helt plötsligt säger de att du är jättelåg har det, men det är du inte för mig, jag fattar inte. Nej, inte långt för mig heller. Nej, var det. Har han någon inställning som gör att du går ner i ljud eller något kanske? Mumble skit. Men har jag blivit så nu? För att det är väldigt konstigt att jag inte har varit så tidigare och så har jag blivit så nu. Ja, det är väldigt konstigt. Och det har ingenting med mixen att göra för haren. Hon kommer in via Mumble. Split på torn i alla fall. Det gynnar väl definitivt Navi skulle jag vilja säga.
Ja, IG behöver ju inte släppa ton. Jag vet inte, det är faktiskt en liten inbjudning att släppa det där tornet, måste jag säga. De behöver ju absolut inte göra det. Nej. Jag höjer allt ljud, då får vi se vad som händer då. Kolla om det där blir bättre. Man kan inte lyssna för mycket på chatten heller, för då blir det att man ska höja och sänka och fara och dona. Ska vi se vad som händer. BKB är uppe i alla fall, och en Solocrest. Den här Solocresten används ju mer och mer på de här position 3-hjältarna. Väldigt, väldigt bra item att ha. Samtidigt som Navis Hevost jobbar mot någon slags BKB kanske. Ja, det tror jag. Han har en BKB nu. Och se om de kan uträtta någonting. Men Ferrari, han har en Orchids till sin Bloodstone. Intressant dock är att Fannik har en bra position här bakom. Ska vi se vad som händer. Nu hoppar Ferrari in på den. Och han har blivit silenced. Han får inte ha sin BKB ens en gång. Där kommer BKB av i alla fall. Burning kommer dock att dura den. Som försöker tippa ut bakifrån. Och Fannik hoppar in på face. Men han kommer inte få någon utdelning på det heller. Ferrari då. Ja, där kommer Ultimate in från hästen. Och han kanske kan ta sig ut från där. Ja, det kunde han. Ja, det blev okej. Men kolla vilka positioner IG har. De är på plats. Ja, allihopa direkt. Det känns som att de har full koll på Navi. Ja, faktiskt. Det tycker jag också. Det är svårt att försöka komma tillbaka sitt game när de spelar så vattentätt IG. Mm, de spelar väldigt, väldigt bra. Återigen dock. Sonic och inte på plats, inte med resten av laget, håller på sin slip och har börjat farma för fulla muggar här. Det ser ut som ett Navi som återigen kommer försöka gå på Sonic som en slags sista minuten carry för att försöka vända det här. Ja, fast det tror jag har varit planen all along, för det var de spelade den här. Aj, Sonic kommer fastna i botten, så att jag avbryter det här, men det är godlike på Ferrari. Nu är det små saker som talar för Navi, de mår inte bra just nu. Jo, det jag var inne på. Jag tror att forma Soneiko har varit planen hela, alltså från första början. Det var precis som de spelade igår också mot Fnatic. Det funkade då. Alltså han hade hur mycket form som helst, var sex stack eller sex slottad, men det gick inte. Nej. Ska se om ljudet är bättre just nu då. Nu har jag försökt att ändra allting. Jag vet inte vad som händer med Mumble. Vi kommer inte att köra så här nästa runda i alla fall, jag lovar. Mumble verkar ju förstöra mina andra ljud. Tydligen har den rätt att göra det. Ingen aning om varför. Den ändrar mina ljudnivåer hela tiden inne i Windows. Jag vet inte hur man kan konfigurera det eller någonting. Ingen aning. Nu ska vi se. Där har vi problemet, tror jag. Nu ska vi se om det ljudet funkar, för det dämpar det andra ljud. Kolla nu om ni är nöjda från och med nu. Hej frugan också. Hallå. Va? 5-21. 12 000 guld. 15 000 net worth. Vad ska Navi hitta på? Ska de låta Soneiko gå in i någon carry roll? Ska man stänga igen porten istället? Det verkar ju inte riktigt så heller. Nej, det verkar som att man har valt att inte, alltså, inte köra Ola. Kolla så enkelt det var större. Det är ju... Wow. Alltså den här Naga-picken har inte riktigt betalat av sig. Speciellt inte med tanke på hur tidigt man pickade den. Och Brood-picken känns som att den gjorde det här gamet extremt jobbigt för Navi. Man har verkligen inte riktigt klarat av sina lanes. Och det har... Ja, det känns fortfarande som att det här har bara snöbollat iväg från lane phase. Ja, jag håller med dig. Det där blev haren lägre av att jag gjorde det här, är så konstigt så jag fattar inte vad fan det är som händer. Men vet ni vad, jag kommer ändå behöva ta mig till sängs knegande stackare som jag är. Så att det här kommer ni lösa alldeles utmärkt på egen hand. Okej, det var ju tråkigt, men du får lycka till på jobbet då, om det är det du ska knega iväg på. Jajamensan. Sov så gott Annika, vi hörs. Ha det bra. Hej.
Nu stänger jag ner där, får vi se om vi kan nöja oss med ljudet helt enkelt utan mumble då. Jag har höjt och jag har sänkt här. Ferrari kommer in. Han tar en hel del skador från Archel och Fanic i alla fall. Det kommer en raket också som kommer träffa på Fanic. Så blir inskickad här i Ultimate. Och Burning Draws in Ultimate också. Nu smäller det allting in. Så Neiko kommer falla. Han får inte ha någon slip. Ferrari kommer väl säkerligen och du här. Men han har ju en ägis. Vad spelar det för roll? Tre stycken nere för Navi. Och det är dags att gå på tornet här. Ja, skönt att se ett kinesiskt lag med lite go i sig, måste jag dock säga, efter gårdagens matcher mellan Cedec och Newbie och VG. Det var riktiga sömnpiller i jämförelse. Jag tycker de spelar otroligt bra i IG här. De verkar vara en bra matchup mot Navi. Som ja, det ser ut, i alla fall i den här matchen. I alla fall i den här matchen, precis. Slipen ligger. Kan man hitta på någonting nu? Kan man hitta en kombination med Silencen? Nej, det kan man inte. Det var inte ens ett försök som kommer gå ner den. Det har en BKB igång i alla fall. Försöker få ut lite skara, men det är nog vad som kommer dö. För vi skulle bli väldigt förvånade om de inte giggar ut nu. Ja, det finns inte mycket kvar när vi kan göra nu. Nej, alltså när vi måste ut i det här gamet fort och hitta en annan mentalitet. Jajamän. Ja, det är väl inte så mycket att säga. De blev superägda från början till slut. Ja, det blev de. På alla lanes faktiskt. Jag vet inte riktigt vad det var som gick fel. Alltså, som Haren var inne på lite, den här Broodmother-picken tog... Ja, den funkade verkligen. Och sen måste jag säga att... Alltså, de hade några gånger då det kunde ha blivit positivt för Navi, men då var Disruptorn där. Och ja. Disruptorn ägde dem så hårt i början. Alltså, både när de skulle försöka döda han och när de skulle försöka fly. Det var Anna Disruptorn. Jag tycker Nipp har visat att det funkar bra mot rysslagen överlag. Också. Absolut. Ska se om jag får upp lite ljudnivå där också. Förhoppningsvis blir det bra. Nu i alla fall så kan vi konstatera att IG tar 1-0 här på dem. Och det kommer bli tungt för dem, ska jag säga. Nej, jag vet inte, hur ser det ut i rankingen nu, Mats? De ja, ligger illa till, va? Ja, de ligger precis lika faktiskt. De sista jag kollade innan jag påbörjade min resa. Ja. Och de är färdiga att de kommer att vara i lower bracket. Ja, det är kört nu, ja, eller? Nej, det var, de kommer att vara i lower bracket. Det var färdigt redan efter igår. Ja, då litar jag inte riktigt på den här matchen. Förstår du vad jag menar? Ja, men det, man vill fortfarande inte hamna... Jag menar, hamnar man sist där, då kommer man få möta de som är femma mot varandra i andra gruppen. Och det, man vill ju ta sig upp så högt som möjligt och få möta det sämsta möjliga motståndet. Ja, absolut. Så är det. Och det kommer Navi att behöva. Och annars är Navi kända för att vara typ världsbäst på att jobba sig från loser bracket. Så det kanske kommer funka. Ja, de har väl kommit från loser bracket varenda år. Ja, jag tror faktiskt det. Vi slår på lite musik. Vi... Breaka lite, ska se om ljudet blir ordning på det till nästa gång nu när vi inte jobbar med mumble i alla fall. Här kommer lite, kom och dansa lite med Mimikry till exempel.